Då vilt av teknologien. Vi har kommit igenom lite mer än en tredjedel av föreläsningen. Och det betyder att vi delar den sista i två. Vi ska alltså till Afrika. Som vi sa i stad, före pausen. Det är ett litet område här som heter Centralafrika. I nabolandet är den demokratiska republiken Kongo. I norr ligger Uganda. I öst ligger Tanzania. Två stater, Rwanda och Burundi. Så vitt jag vet så är det två folkeslag i bägge två. Och det som startar folkmordet i Rwanda är att presidenten kommer, så vitt jag vet, ifrån Burundi och flyger att ända till Rwanda, och flyget blir skottet ner och alla ombord blir drevna. Det våldsamma omfanget och kan säga den klara etniska element i det, så de är inte bara etnisk, typ att det var planlagt på förhand. Så det enda som kan säga är alltså att det var inte något som skedde tillfälligt, men det var planlagt. Det sker mitt i Afrika, i ett typiskt konfliktområde för Afrika, men låt oss säga lite mer först. Som jag sa för pausen, logistik kallar de läroböken sina. Men läroböken är nog sådana att de inte helt är uppdaterat när det gäller tankegången som ligger i supply chain management, så betyder att det är mer än bara den rena försynningen vi snackar om. Och det betyder, sånt som det kanske huxar sist, jag ska inte förvänta att det huxar från gång till gång, men den verdikar jag till Porter. Den har ju ett element som heter inköp som går tvärs genom hela, och som ett exempel på finansiella tillhör. Som alltså i tillägg till försynningen så är det en del bevegelser av pengar in och ut av systemet. Och det betyder att det som sker genom hela tiden här är tillsvarande det som sker genom hela tiden här. Och här är det personer som gör olika uppgaver. En del av uppgaven har ingenting med själva försyningen att göra. Men det kan ha för exempel med att skaffa personer, få det på plats, skaffa pengar och få det på plats, så att de har medlen till att köpa in det de tränger. För det som man aldrig må glömma är ju att det är ju inte helt slut på lokala försyningar. Så en del av det inköpet de tränger att göra i en katastrofsituation, det må de göra lokalt. Jag tror det är så du skriver. Hva vet du om Archie? Det kommer att hända till dem i lite stund, men det ska vara lite hit att tänka på dem. Men det som kännetecknar nödhjälpslogistik är alltså att mottagaren, alltså de som tränger hjälp, de som är offer för det som har skett, sånt som i Rwanda, de som överlever, har liten chanser och har nästan ingen möjlighet eller styrka till att påverka det tillbud de vill ha. Alltså det är helt motsatt av det Gordon säger ska vara. Så det är ingen tvil om att nödhjälpslogistik är något helt annat än traditionell global logistik. Och så är det likt mer militär logistik. Om du spör din tidigare kollega av mig vad logistik är, så vill han säga att det är egentligen det som är utvecklat genom ett militärt system. Som betyder rätt och slett, jag ska driva en krig. Jag ska driva en här. Och för att driva en krig så tänker jag soldater, jag tänker vapen, jag tänker ammunition, jag tänker mat, kocka, kläder, allt det här. Och då man då in till det området och man värar där när soldaten tänker vapen och ammunition, som man värar när krigen startar för sig. Så strängt tänker så är militär logistik. Eller logistik är något som utvecklas som ett militärt koncept. Och utvecklingen av logistiken
tar utgångspunkt i det som var den militära logistiken. Ska pröva ha en fisherman's friend på tunga så inte hosta lika mycket som i förrige timme. Rwanda. Ett folkemord. Sannsynligvis gott planlagt. Väldigt många som blev drepna. Mellan en halv och en miljon. Jag tror de antyder cirka 800 000. Jag tror det sker i på 100 dagar. Så det betyder alltså att 8000 människor blir slaktade ner kvar enaste dag i snitt genom den här. Det är militära eller FN-troppar i området. Jag tror de har en kanadisk chef som är general. Eller i alla fall kanadisk militär. Jag tror han har med sig nederländska soldater. Och grunden till att man liksom dräger det in är att de samma soldaterna som var i Srebrenica och i det gamla Jugoslavien och den där folkmordet uppstår är också nederländska. Så det hjälper ju om FN är där om de inte har ett mandat till att driva skarp på uppdragsarbete. Det betyder att om det sker något som de önskar stoppa så får de lov att bruka vapen. Det betyder rätt och lätt att det är de som utöver folkmordet ska riskera att bli skottna för att reducera chansen för det. Men det hade de till varken i Rwanda eller i resten av Jugoslavia. Och då blev de, det var rätt att säga, stående och se på det som sker. Så Rwanda hade på plats där upplägget som kunde stansa folkmordet, men de hade inte det mandatet till att genomföra uppdraget som kunde hindra det var folkmordet som uppstår. Så det är den första. Så nödhjälpslogistiken kan delas in i tre faser. Den ena fasen det är att förebygga sig och vara klar till att hantera en kris när den uppstår. Brukarna är borta så lättare att se. Så det startar här. Det startar egen utgångspunkt i ett samfund som fungerar som någorlunda. Och så sker det ett eller annat som gör att på ett eller annat tidspunkt kan det ske ett eller annat här som gör att det måste vara. Men här driver det över sig. Så det är ett samfund som fungerar. Så sker det något här som skapar en kris eller en katastrof eller gör att det uppstår nöd. Där är de klara i sådana samfund. Så de förebyr sig genom att hjälporganisationer planlägger vad ska man göra hvis så sker. Det enklaste att planlägga för är jordskälv. För man har inte gått en viss översikt över vad som sker jordskälv och vad som kan ske när det sker jordskälv. Så den är inne. Så det är den som är enklast att öva sig för. Så sker det en katastrof och det betyder att då måste du genomföra en nödhjälpsaktion. Det som heter respons. Och aktionen måste fullföras så att konsekvenserna av katastrofen är avklarad på ett bestämt tidpunkt. Och från då av så går uppgaven på att få samfunnet tillbaka i sin kan man säga, fungerande form. Inte i sin upprinnelse, för det är ju för exempel icke den samma infrastrukturen längre. Det är hus i smadra och sånt. Så du måste starta på nytt på många måter. Men det viktigaste är också att tänka sig att det går an att bevega samfunnet tillbaka till ett nivå som det fungerar. Så när du är färdig med den fasen i efterkant och får rehabiliterat byggt hus, byggt sjukhus, byggt vägar, en banelinje kan man vara, fått på plats att det är som inte är längre för den försvann i katastrofen och så ska då samfunnet beväga sig tillbaka till ett någorlunda normalt fungerande samfund. Så en, du övar. Två, du sätter igång en aktion när katastrofen uppstår, krisen sker. Så prövar du då att bygga upp ett samfund efterpå och så är det förhoppningsvis så att det är tillbaka i rimlig funktion efterpå. Så här är samfunnet som fungerar någorlunda för, överväg,
under katastrofen så driver du nödhjälp. Efterpå prövar du att få det tillbaka att fungera i sin någorlunda välfungerande form. Som jag säger då, inte nödvändigtvis upprinnelig form. Det är bland annat många som är omkomna som inte är där längre. Det betyder att de som utför hjälpaktion här över sig här, och det är de över sig på är, vad gör med när katastrofen uppstår? Ha kort tid på dig. Må vara på tå här. När katastrofen sker, så kan man säga att de över, utan att veta vad det ska, så är de omedelbart snusar runt och kommer in i det området. Då är de över på, inte nödvändigtvis den katastrofen som uppstår, men liknande situationer. Så de må både vara på tå här, snusa runt, men att tillpassa sig den nödhjälpsaktion de tränger att genomföra. Och det är i alla fall en ting man måste huxa på. När katastrofen sker så är man rast in. Du har kort tid på dig. Det betyder att det du ska göra kan du öva på, men du vet inte vad som sker, så du måste improvisera underväg. För det betyder att du vet inte hur många som tränger hjälp. Du vet inte hur henne det är i förhållande till katastrofen som tränger hjälp och så vidare. Och i den situationen här så uppstår bland annat att du säger det blir coolare. Och det betyder att tillstanden för dig som är i detta område här ändrar sig raskt och mycket. Och som sagt, det handlar om att ta vara på, sikra eller rädda liv. Och det betyder att, att den tillstånd som folk i detta samfund är i har ändrat sig svärt mycket. Och det är egentligen en livstrande situation för många. När en sån stor katastrof uppstår så är media till stas. Det betyder att du får mycket omtale. För det är många medier som är där. Och de öppnar mikrofonen för att säga så. För många aktörer som är där. Det är en fördel i den förstånd att du önskar att göra personer intresserade i det du håller på med. Så det är viktigt. Du önskar att de ska bidra eller vara donator och så vidare. Men samtidigt så är det så att i och med att de är där testas och sånt, så kan det vara väldigt lätt att påvisa fel eller visa att det inte är effektivt nog. Så det största problemet är nog för de som går in i en sån hjälpaktion att de blir till de grader exponerat för hela världen runt. Och det är vanskeligt att skjula hvis det är gjort fel eller att aktiviteten inte sker effektivt nog. Då är spörsmålet, vad slags typ av katastrofer kan vi tänka oss ge upphav till sådana hjälpaktioner? Jo, det mest vanliga är jordskälv. Och ser man sig till slash tsunami så betyder det att jordskälv som ser under havoverflata medför att det sker en våldsam bevegelse i havbotten. Och när havbotten beväger sig så börjar vattnet att flytta sig. Det största problemet med tsunamin är sannsynligtvis hvis det är långgrunt. För det betyder att det där vattnet som kommer in som stora böljor. Den andra typen stora naturkatastrofer är flauma. Och då tänker jag vanligtvis på Lärdal och Flom eller Gudbrandsdalen eller vad det måste vara. Men då snackar man om flom i folketätt område, och då vill det vara India och Kina först och främst. Eventuellt i Sydamerika runt Amazonas. Alltså de stora älvarna i de stora folkkoncentrationerna som är viktiga. Så där är den inne. Så är det de kallar svolt och hungersnöd. Det betyder rätt och lätt att svolt betyder att ha inte mat nog. Men hungersnöd kan vara en sån akut situation att avlingar sviktar, flärmen teker avlingar och så vidare. Så det är den andra. Den tredje epidemia och rask spredte av smitte. I Norge snackar man om svartedöden. I Afrika kan vi då tillsvarande snacka om
för exempel ebola. Och så är det den sista typen. Folkmord. Konflikter mellan folk innanför ett land. Och kriga. Detta är Sör-Sudan. Detta är Rwanda. Lite här kan vara Mittösten. För att ta något. Där är de flesta att välja i. För att säga det så. Så vi snackar alltså om fyra områden. Visst du vill placera det. Så vill det här vara Japan, Kina, Indonesia, Filippinerna, sur, alltså på gränsen mellan Hellas och det som var tidigare Jugoslavia. Ja. Vi har inte listat speciellt vulkanutbrott. Det är ju möjligt att det är. Vi ska komma lite att ändra med vulkanet. Ettergård så tänker man de andra. Men låt oss begynna med tsunami och jordskäl. Shanxi i Kina i 1556 är sannolikt det största jordskälvet när det gällde antal omkomna. Det är inte det största jordskälvet när det gällde styrka, men det är ett jordskälv som sker i ett område där flest var påverkade. Det andra är Tangshan, där det var väldigt många som omkom. Och grunden till att det är väldigt många som omkom i Kina är rätt och rätt att det bor mycket folk där. Så är vi över i mer moderna tid. Och Asia i 2004, det är ju självsagt det som i Norge bara omtalt som tsunami. De flesta nordmän omkom i Thailand. Men de långt flesta av de som omkom i tsunamien i 2004, det är i Aceh, ligger på en av nord på en av öarna i Indonesia, helt platt, så när det har varit, och det är förhållandevis nära det så kallade epicenter, alltså centret för jordskälvet nere i havet, och där i alla fall över 100 000 som omkom. Så är det helt flatt, så är det ingenting som stoppar vannmassan. Och du tränger inte ha varit på fiske i flomstrig hjälp på Västlandet för att känna att då har du liten chans. Så tänker vi med oss jordskälvet i Haiti 2010. Och så tänker vi det som skedde i Japan i 2011 som år medförde en tsunami och som gav oss Fukushima katastrofen. Alltså kärnkraftanlägget som då inte är säkra nog och som delvis bryter samman på grund av vannmassan. Okej. Det mest kända vulkanutbrottet, då är vi tillbaka till i Asien, är Toba. Cirka 78 000 år före Kristus. Så omfattande att mesteparten av de som levde på jorden sannsynligvis dödde. Så det är det största vulkanutbrottet som har haft störst konsekvenser. Vesuv utanför Napoli gravlägger två byar och du kan dra till Pompeji och se resten av byen som var där. Men det är också ett så omfattande utbrott där lava och oska gräver eller däcka till hela samhället, så du finner igen personen mer eller mindre sånt som de stod i arbetssituationen. Krakatau ligger i Asia, det gör det Pinatubo, men bägge to har gett upphav till en del naturfenomen som har varit historisk. Krakatau förde till att de faktiskt hade snöfall på sommaren, tror jag, i närområdet. Alltså, själv om det ligger i närheten av ekvatorn så blir det så nedkylt att det fick snö. Så tänker vi med oss Eyjafjallajökull av en bestämd grund. Det sker i närområdet vårt på Island. Ingen omkommer. Men det skapar en, i alla fall en nödsituation. För plötsligt så stansar all flytrafik. Och vi fick den nya norska ordet
askefast. För den aska som datt ner, eller som samlade sig först i kylaget, gjorde att det inte tog chans på att flyga igenom det. Så hade flyget blivit sett på backen. Så efter Eyjafjäll och Jökull, ett utbrott, så kunde du snacka om att du hade sett askefast en eller annan plats i år. De tre första är oaktuellt att ha nödhjälp på. För den, som sagt, den första skedde nästan 80 000 år före Kristus. Vesuv skedde 79 år före Kristus. Krakatau skedde för länge sedan i förhållande till idag. Så är det inte aktuellt. Så det får man säga att detta är stora utbrott som är känt, men för det var snack om att driva nödhjälp. Men för att säga det sånt, de största katastroferna som sker, som täcker mest människoliv, det är av typen jordskälv, tsunamia och vulkanutbrott. De allra största är det inte, det ska man komma att ändra till med lite ögonblick. Så det är det som täcker jämt mest människoliv, men inte flest människoliv, det är en annan typ av katastrofer. Som jag sa, när det sker en katastrof så är media på plats. Hjälporganisationer kan markera sig. De brukar att samla in mer pengestötte och stötte generellt. De får all lov att visa sig fram. Och det betyder att det blir rätt och slett en kö av hjälporganisationer som vill in. Och den köen gör då att hvis du vinner fram och blir den centrala aktören, så får du en position som gör att du styrkar dig som hjälporganisation och gör det lättare att finansiera aktiviteten. Så därför är det en kamp om att vara den flinkaste tillbydaren som är avgörande för hjälporganisationen. Inte nödvändigtvis den som gör det bästa hjälp i första gången. Så kommer vi till det som täcker mest liv. Vi täcker med oss tre svältkatastrofer i Afrika. Denna är för det jag är född. Sker i Biafra i central Nigeria. Det är ett uppror mot centralmakten i Nigeria. De prövar att bli en egen stat. Och på 60-talet så uppstod uttrycket Biafra-unge. Det betyder alltså extremt tynna unga med uppblåst maga som du såg överallt i media på grund av den krisen som uppstår i Nigeria. Sahel, ett område på Sörsia eller sör i Sahara, helt ut mot Västafrika, och det är väl Senegal och Gambia som är änden på det. Törkeperioder som gör att de får inte mat, tillsvarande till Somalia. Så det är alltså de mest kända svältkatastrofen i Afrika. Detta här skapte en av de största hjälpaktionerna där norsk intresse var inne och hade väldigt stort mediefokus i Norge. Delvis det samma sker med Sahel. Men det är det område där man säger svält har fört till en katastrof. Men de stora svältkatastrofen, det sker i Kina. Det är alltid oklart hur många som är involverat. Den största är sannsynligvis den som sker i övergången mellan 50- och 60-årig, när Mao genomförde det som heter det stora spranget, där han bestämmer sig för att Kina ska bli lika stor stålproducent som Sovjetunionen var, och där folk samlas på gasplatser och prövar att koka järngryte och järnmetall som de samlar samman till stål på en gasplats. Galskap, hvis du spør meg. Det fører til at folk i stedet for å drive og dyrke mat og sånt, driver med helt andre ting. Og det er mellom 2 og 3 år, så dør det sannsynligvis svært mange, og i alle fall flere titals millioner i Kina. Så det er noe store. Kunne du si, visste ikke det bedre? Jo, de visste dessverre bedre. För i Sovjetunionen, när Stalin övertog och tvangskollektiviserade jordbruket i Ryssland, så fick vi en tillsvarande svältkatastrof. Mycket mindre som dör av det,
sannsynligvis opp mot 10 millioner. Så de store katastrofene gjelder mennesker som dør, er sveltkatastrofer. Og de store katastrofene er dessverre politisk styrte. Hadde det skjedd før? Ja. Både i Bengal og i Shalisa skjedde det, og det på grunn av at kolonimakten og imperiet, og i dette tilfellet er det nok dessverre Storbritannia som er ansvarlig, som gjorde at veldig mange dør. Merk at dette er i det mest folkerike området i verden, altså Kina og India, eller i området rundt de to. Så Bengal heter vel i dag Bangladesh, mens Shalisa, ikke helt sikker på hvem det er. Men altså, politikk er kanskje det som har skapt de største menneskekatastrofene som er. De tre vi nevnte i Afrika førte til nødhjelpsaksjoner. Mest kjent i Norge er Biafra og til en viss grad Sahel. Og det er vi over på selve hjelpeaksjonen. For det kan godt være sånn at intensjonene med hjelpeaksjonen er veldig gode. Men problemet er at du klarer ikke å styre det rett, eller at de innsatsen du gjør gjennom selve hjelpen er ikke koordinert nok. Så den store trusselen på er hvordan du styrer forsyningen inn i katastrofen, og om du klarer å koordinere aktiviteten sånn at du får mest mulig uttelling. Og koordinering vil blant annet si mellom organisasjoner, og det sier seg selv at når det er kamp om å få mediefokus, så vil de ha konflikt eller være i konflikt med hverandre. Og hvis du kikker på det som skjer i etterkant i Rwanda og leser David Taylor, så er hans problem, hans poeng at alt for mange organisasjoner ville inn og markere seg. Det var for mange som var der, så det var rett og slett for mye hjelp som de prøvde å få inn. Mer hjelp enn det som trengdes. Så det de til slutt gjorde var at de skar gjennom og valgte en aktør som sto for det selve aksjonen, jeg tror det var Oxfam, og de og den måten å løse det på tror jeg er viktig. At skal du koordinere en sånn aksjon med forholdsvis mange typer innsats som skal inn, så bør det være ett ansvarlig senter med en ansvarlig organisasjon. For det som skjer da er at her skjer det en hel masse prosesser. En del av de prosessene vil overlappe hverandre. Så du kan si at flere driver på med det samme inn mot kan si, grenseflaten mellom den aksjonen som skjer i de ulike. Så det første du må ta høyde for er jo at det blir det for mye som går inn av samme typen innsats. Såkalt overlapping. Eller det som da kan skje at de konsentrerer seg om noen områder der det er for mye, og det er en del av hjelpen som går eller av samme typen til samme personer, slik at det er for mye av dem, så kan du da på et annet plass ha sånn at det ikke er overlapping. At det rett og slett er noen som ikke får hjelp, eller noen områder som ikke får hjelp, eller det er noen type hjelp som ikke når inn. Så prosessen kan både overlappe, at det er for mye av dem, eller de kan være gap mellom de at det mangler. Så det er de to viktigste. Altså, det skal inn en hel masse hjelp, det skal koordineres i en prosess, og så risikerer du da at noen av prosessene gir for mye innsats til en del områder, en del personer, en del situasjoner. Men det betyr at det sannsynligvis oppstår et gap mellom dekningen ellers. Så da har vi kommet til at det store problemet er at prosessen må være så koordinert at du får minst mulig overlapping og følge det gapet som oppstår enten der og da eller gjennom hele prosessen. Det er at det er overlapping men minst mulig, og overlappingen skjer overalt så det er minst, så det unngår gap, og at det er både gjennom hjelpeaksjonen
og gjennom de ulike prosesser som skjer i hjelpeaksjonen. Så kommer det neste problemet. Det blir gjort ting som ikke er nødvendig. Eller den innsatsen som blir gjort skaper ingen verdi. Altså det er en innsats som blir gjennomført for det er øvd på, men i dette tilfellet har null verdi. Så det betyr at de øver seg på en situasjon som oppstår, og så bruker de alt de har lært på gjennom opplæring, og så er noe de kunne spart seg. Så det som står egentlig er at dette kunne de ha spart seg. Så når du får prosessen til å være akkurat overlappende, uten gap, så må du kvitte deg med denne aktiviteten som ikke gir noe som helst utbytte. Så det er, da er du egentlig ferdig med prosessen. Og så kommer neste. Her imellom så må jo de kommunisere. Den vegen må de kommunisere, den vegen må de kommunisere, og den vegen. Så det er kommunikasjon overalt gjennom systemet. Og det du kan være helt sikker på er at den kan gjøres bedre. Hvordan den skal være bedre kan være så enkelt som at de ulike aktørene som er inne her, med ulike bakgrunn og så videre, kan samhandle. Så det betyr at hit kommer det en lege, kaller han Mats Gilbert, som skal være med og hjelpe til. Men det betyr at han kan ikke drive sin legegjerning hvis ikke han har den støttefunksjonen som er til vanlig i en operasjonstilfelle, med sykepleiere, med levering av det som trenger bandasje, saks, skrik, hva det måtte være, medisiner, og kompress, og hva, jeg vet ikke, men veldig mye. Så alt dette her må være på plass. Som Mats Gilbert sikkert vil si hvis du spør han, er at de improviserer en del av det de trenger. Men det beste er vist alltid på plass. Så det som står der i siste punktet er at når Mats Gilbert må improvisere, så må du da i etterkant kunne si, her måtte det improviseres, her kan vi gjøre noe mer. Hvorfor er det så vanskelig er kort og godt av følgende grunn. Det er ikke sikkert hva målet med aksjon eller for organisasjonen er, så det er ikke klar nok. Det du oppnår er litt vanskelig å måle. Du kan si du kan måle hvor mange som overlever og får hjelp, men det er likevel vanskelig å si hva slags hjelp ville de kunne fått hvis du gjorde det annerledes. Og det betyr at det, i motsetning til det du gjør ellers i samfunnet når du bruker logistikk, det er jo da at supply chain management i en sånn tradisjonell sammenheng er det mye lettere å ha klare mål og måle resultat. Så derfor så betyr det at det er nødhjelpslogistikk som skjer spontant med liten mulighet til å kan si, drives innenfor et fasttømmet opplegg, er vanskeligere å få til. Så som jeg tror faktisk alle tre sier, nødhjelp som aktivitet, den er ikke dreven av de som skal ha nødhjelp i, altså de som er offer for en katastrofe eller den krisen som oppstår. De som driver aktiviteten fram, det er de som har interesse i hjelpeorganisasjonen eller som er en del av hjelpeorganisasjonen, og så er det de som tilbyr nødhjelp i som driver aktiviteten, ikke de som mottaker. Så de som er mottakere av nødhjelp har liten eller ingen påvirkning underveis. Men hvis man hadde gått tilbake til figuren da, så vil jeg si at du kan drive over og over. Det hjelper organisasjonen, det hjelper de som bidrar til organisasjonen, og det hjelper sannsynligvis de som har interesse av hjelpeorganisasjonen. Men kunder er ikke det. Altså, det er jo litt vanskelig å kalle de kunder, for egentlig så er de offer for en katastrofe som har oppstått. Så derfor så vel man kaller de kunder, for der de er egentlig de er lider nød i en katastrofesituasjon som oppstår. De har lite de skal ha sagt, for egentlig er de på jakt etter hjelp som gjør at de blir av de som overlever og har fått den hjelp de trenger. Og så står det at de godtaker det de får. Det skal bli rettet opp i løpet av neste vekka. Men det som står her er altså at når du har nødhjelpslogistikk og nødhjelps supply chain management, for å kalle det det, så betyr det at det ikke er de som i enden av prosessen
som påverkar han, men det som försyner, det som ska ha hjälp, som styr. Som sagt, är du i en katastrof, i nöd, så teker du emot den hjälp du får, och är glad till. Det betyder att när du är med på ett nödhjälpslogistikopplägg, så är inte det press utifrån den. Så deras drivkraft är att nå ett mål som organisationen sett sig och pröva nå det. Och då tar vi en kort paus till. Och så tar vi sista föreläsning om en bit lite stund.